Hallå allesammans och välkommen till en ny video. I dagens video så ska vi faktiskt ta och besöka en skrot. Vi ska leta lite grejer till Audin och till Lexusen. Så vi rullar intro direkt. Yes, som sagt så är vi på en skrot. Vi är i Västerås på Kungsåla. Så jag har med mig Johan här. Och vi ska spana lite grejer. Nej, så jag ska ju ta och fixa databox till växellådan på Audin. För den har tydligen lagt av. Och sen så ska det tydligen stå en Lexus här på skroten. Så jag ska spana lite om det finns något roligt där. Och vad ska du ha, Johan? Det är något kontaktstycke. Annars jag vet inte. Ett kontaktcykel. Ja, nej, så vi spanar runt lite här. Just nu så är det bara en massa BMWs överallt. Så det blir fint. Men det är något som redan är avfixat. Jävlar vad lätt. Ja, man vill inte tvätta. Motortvätt inte. Här har vi en cab. Gött. Lite Mersa, lite BMW. Eller en till, E46. Ska vi alltså ha ett gult kontaktstycke. Här, yttertörn. Ja, det är fel. Okay. Filmer. Ja. Men du kan prata ändå, jag vet inte om jag har ju så här endlights. Fast med fel kontaktstycke så LED, LED-lampen. Aha. Så om jag ska förrita dem så behöver jag göra en adapter. 528 grejer. Nu är vi bland alla Audis. Ska vi kolla om vi hittar någon automatare. En A6 C5. Det verkar mest bara vara 9 bilar. Här har vi den finingen. Ska vi spana hur mycket det finns på den här egentligen? Åh, fan vad schysst färg. Jag hade väl haft den här färgen istället, tror jag. Och nej, hade den här GPS. Elstolar. Ja, men det har jag redan. Wunderbaum. Oj, oj. Är det någonting jag behöver eller? Inte inredningsvis tror jag inte. Om den inte hade... Oj, titta! Den här är ju sydd ju, den här ratten. Mm. Fast det är ju... Det här är hemmagjord, va? Jag vet inte. Matten är också röd. Men hade det här varit schysst att ha, eller jag kan ju bara ta mitt centrum. Ja. Vad tror du? Ja, den är väl ganska sliten. Ja, det här är väl ganska schysst, eller? Ja, tycker jag. Ska man ha matten också då, eller? Ja, det är smått. Den där är smått. Flut, fy fan så slut. Mm. Men för då är jag bara ta min airbag. Ja, jag bytte ju min. Mm. Till en senare vapen där. Nu, vad fan var det de här satt då? Ja, den här färgen, den var lite fin. Ja, jag vet. Jag skulle också vilja. Så stoppa loss all där. Sen har vi 27 eller något sånt där. Nej! De har tagit vingen nu. Satt ju en vinge på, men det syns inte att de har plockat den. Det är en annan. Det kan vara... Åh, kanske finns två här. Det. Åh! Oh. Jättefina bakvisen. Ja, ja, men de ska jag ha. Åh! Oh. Dämpare. Är det original? AC-kompressor? Eller AC... Den var inte så fin. Nej. Undrar om det här är... Åh, oh, den här.
Kyl. Med originalfläkten, är inte det schysst att ha? Kyler de bra? Oklart. Oklart. Ja, nej, men det här vi kikar lite mer på. Det är inte säkert att det är rätt som ligger här i. Jo, men det är det, för de har ju den här. Sitter ju här också. Overflow. Ja, då har vi kikat lite på Lexusen. Och jag tänker faktiskt skruva bort bakljusen, ratten och sen ska jag kolla hur påfyllningsröret ser ut till ja, där man tankar då, till soppan. Men det verkar inte som att det fanns någon box till växellådan till Audin, så jag ska gå in och kolla sen och höra med dem om det är så att de plockar loss det och det ligger inne och de säljer det separat. Men nu ska vi kika om det finns någon schyssta japsare. Ta drivbenen. Byta motorvagn. Manuell. Jävlar. Jävlar. Fet spoiler. Kommer från Toyota. Nej, nej, nej. Den här ska jag ha på Lexus. Fett vad. Tror du inte det? Takvingen. Ja, typ. Juk. Och Johan ska hämta en liten tempgivare här ifrån en sal. Men vi glömde verktyg i bilen, så vi måste hämta det. Vad säger du? Ja, får jag springa och hämta. Så där, då är garaget. Det var ett litet hopp där. Nu är det sent på kvällen. Men jag har lite tid att vlogga. Så jag tänkte vi ska gå ut till bilen. Hämta in alla grejer. Så ska vi gå igenom lite mer vad det var för någonting. Det var ju inte jättemycket filmat där borta på skroten. Jag hade lite tidspress. Behövde bli klar ganska snabbt. Men vi plockar på oss lite grejer här. Nu kan jag bara bära några grejer i taget här. Ska vi se. Snygg filmning. Nej, som sagt. Så det vart lite grejer. Det vart inte riktigt det jag skulle ha. Egentligen. För jag behövde ju fixa Audin. Det var ju det som var huvudsaken varför jag åkte till skroten. Och det som har hänt med Audin då, det är att växellådan började strula. Och jag förstod inte riktigt varför den betedde sig som den gjorde. Den började växla upp och ner, den fick smaka massa felkoder. Började lysa massa lampor och grejer, så jag bara, fan. Det är bra, köper en ny bil och den börjar strula direkt. Men så läste jag av lite felkoder, googlade lite, och då var det att själva boxen till växellådan kunde bete sig så där om det kom in fukt i den. Så jag började riva lite där den sitter, och den sitter alltså under passageraren fram nere vid fötterna. Så jag började lyfta på mattan, och visst fan, den var ju dyngsur. Det var ju typ 2 cm vatten på golvet. Och där var boxen, så jag fick lov att ta bort boxen, tog en trasa och krama ur allt vatten. Så jag tror det är det som är fel, den har ju säkert pajat helt enkelt utav vattnet. Nu blev det någon kortslutning. Så tanken var ju att fixa en ny box, men så stod det ju en Lexus där, och den tänkte ju, den måste ju kika på också. Och den hade lite godis faktiskt. Ska vi se. Nej, det var bara verktyg där, men det kan jag ta ut senare. Så det stod ju en mörkrå där. Jävligt schysst kulör. Det skulle jag faktiskt vilja ha istället för min.
Men nej, så vi tog det här alltså. Här har vi. Det vart en ratt. Och jag har ju redan en originalratt. Men den här var lite schysstare faktiskt. Såg ut att vara i bättre skick. Såklart utan airbaggen. Men den tar jag bara från den andra. Och den här har lite grepp så här. Och sen så är det typ någon slags skinn här. Och sen så är det... Jag ska se om man ser. Ja, där. Röda stygn. Längs med hela. Så den ser faktiskt rätt schysst ut den här. Så det har en ratt. Och den gick på, vad var det, 250 spänn för ratten. Här tog jag ifrån... Just det, den här tog jag från en V70. Den här sitter bak vid batteriet. Så den här är perfekt om man ska koppla el och grejer och vill ha det lite snyggt. För då sätter man den där i motorutrymmet och sen så drar man en fet plus till den. Sen sitter det en massa säkringar här. Så kan man bara dra ut nya pluskablar till det man ska ha. Så till bland annat som jag ska köra, ska jag köra den där till elfläkten hade jag tänkt. Ja, så kan man köra det till andra grejer också som behöver lite grövre plus. Och sen vart det här. Original... bakljus i väldigt, väldigt bra skick. Så höger och vänster. Så de där vart det också. Så då får vi se hur jag ska göra med dem. Jag ska testmontera dem först, kolla hur det ser ut. Antagligen så blir det och köra lite toning här vid blinkersen. Så jag kommer maska längs med här. Så här blir det lite mörktonat. Och sen här sprayar vi med rött. Hela den här. Så får vi se hur det blir. För jag är ingen fan av kromet som sagt. Eller om vi gör så att vi testar öppna den och så lackar vi insidan svart på den här också. Vi får se lite hur jag gör. Nej, så det var de där grejerna. Så det var lite roligt att åka på skrot. Det var länge sedan jag var där. Men ja, när jag sätter dit det här får bli en annan video. Så ja, jag tycker vi avrundar lite här. Så får det bli en liten, ja, en hel Lexus-video sen när vi fixar med de där grejerna. Men ja... Jag får tacka alla som kikar på mina videos. Det är jätteroligt att, ja, se att folk gillar det man gör. Men ja, glöm inte bort att gilla klippet. Dela det jättegärna med era vänner. Kommentera något roligt. Behöver inte vara något seriöst. Skriv hej eller skriv cool video eller någonting. Det är alltid roligt. Jag svarar på allting. Och så glöm inte bort att prenumerera så ni inte missar mina andra videos som kommer här efter. Ja, lite framtidsplaner. Nästa år tänkte jag väl att jag skulle lägga lite mer krut på det här med YouTube. Jag har ju inte så mycket pengar nu när jag är pappaledig. Får inte ut riktigt så mycket som jag ska få. Så därför kan jag inte göra så mycket. Och sen plus det här med coronagrejen. Man kan ju inte åka på en event eller någonting. Jag har inte kört några driftbärs eller någonting. Vilket har gjort att min motivation inte har varit så hög. Men ja, jag ska försöka få ut lite videos i alla fall. En gång i veckan. Får vi se. Inte så hög kvalitet på content. Men jag tycker fortfarande det är kul att redigera och pusha upp videos. Så jag kommer fortsätta med det. Men som sagt, nästa år, då ska jag köra hårdare. Då ska jag dra igång alla mina dekaler, min merch och allting igen. Så ska vi se. Jag har ju en liten plan. Jag ska ju sluta med tröjorna och sen kommer det bli kepsar istället. Så jag ska snacka lite med Onroaders Johan på Roadwear. Så ska vi dra ihop någon schysst deal så att jag köper hem lite kepsar. Och sen så får ni, om ni vill, köpa dem helt enkelt. Så blir det lite schysst kvalitet. Men ja, gilla, kommentera och prenumerera så ses vi i nästa video. Ha det bästa allesammans!